Agile Search har en ganska lång bakgrund innan vi landade i det konceptet. Det är egentligen flera års funderande och delvis frustrationer ibland när man sätter samman en kravprofil och vi som headhunters ibland på förhand och ibland under resan ser att den där kravprofilen är inte förankrad i verkligheten. Dels så finns det inte kandidater till den här kravprofilen. Och sen har kravprofilen en tendens att bli sönderdetaljerad med nästan alltid irrelevanta krav som spelar mindre roll egentligen än vad som... Ja, det är meningslösa krav helt enkelt. Och man tror att man är professionell ju mer man detaljerar kravprofilen. Så tror man att man gör ett bra professionellt jobb. Om man liksom, jag vet vad jag vill ha på förhand och jag har de här 20 skallkraven, de här 10 börkraven. Då har jag gjort en bra beställning på en rekrytering. Och jag tycker väl att det oftast är rejält feltänkt. Ju öppnare man är och desto mer man ser att jag vill tillföra bolaget ett värde. Om det värdet är en ex-KTH-person eller en socionom, whatever, och kön och ålder är inte relevant utan man vill ha tillfört värde till organisationen. Och då söker man en helt annan grundinställning och man har en helt annan öppenhet. Och på det sättet så ser jag som att man har en större chans att hitta riktiga talanger när man har en agil process och en agilt tänkande. I en traditionell rekryteringsprocess då träffar man väl ofta det man vill ha mer eller mindre. Fast det är sällan den personen som kan spänna bågen och göra det där lilla extra i den här rollen. Så att den agila searchprocessen är ju tänkt att söka efter de som inte bara är bra eller good enough utan de som är riktigt duktiga och de som är riktigt motiverade för att ta klivet till organisationen. Så att det bygger på en helt annan tankesätt och det är en helt annan filosofi bakom det agila searchet. Och man har en mycket mer konsultativ dialog mellan kund och rekryteringskonsult. Så vi frågar mycket mer och vi pratar även med medarbetare i organisationen som ska jobba på daglig basis med den här personen man vill rekrytera. Så att vi har en helt annan dialog och ett helt annat lärande under hela processen. Som gör att målsättningen blir att hitta någon som är extra talangfull och dessutom extra motiverad. Och vi jobbar mycket med att behålla det modet att inte fastna i formalia krav utan mer verkligen titta på egenskaper. För alla vet ju någonstans att det är personligheten och egenskaper som kommer slå utslaget om personen är bra eller inte i organisationen. Så därför så ska man ha kvar vid det fokuset. Egenskaper och personligheter att vilja att utveckla bolaget genom att själv utvecklas. Så det är en annan syn på organisationen, en annan syn på kandidater som vi ser i Agile Search. Välkomna för en diskussion kring detta.